Gud har kommit för att döma världen, för den är full av syndare, vilket vi också alla är. Det kanske är bättre. Gud kom inte till världen för att döma den, utan för att rädda den. Han kunde ha kommit för att döma världen, för den är full av syndare. Och det är vi också alla som är här idag. Men istället sände Gud sin enda son för att var och en som tror på honom inte ska gå under, utan ha evigt liv. Gud sätter barmhärtighet före dom. Och därför får vi samlas i kyrkan idag för att ta emot hans oändliga barmhärtighet. Men vår kärlek är inte lika stor. Vi sätter ofta dom över barmhärtighet. Vi dömer våra medmänniskor för synder som vi själva begår. Och vi är obarmhärtiga mot dem som Gud förlåter. Låt oss därför igen vända om till vår Herre och be om förlåtelse för hans stora barmhärtighets skull. Gud, vår far, i dopet blev vi dina barn. Du förde oss från mörker till ljus och tog oss in i ditt rike. Men vi har inte levat så som dina barn borde. Vi har inte lyssnat till din röst och inte följt din vilja. Vi bekänner tyst det som nu tynger vårt sinne. Gud, förbarma dig över oss för din sons Jesu Kristi skull. Rena oss och förlåt oss våra synder och hjälp oss att ta emot hjälparen, den helige Ande. Om vi vandrar i ljuset, liksom han är ljuset, då har vi gemenskap med varandra. Och blodet från Jesus, hans son, renar oss från all synd. Om vi bekänner våra synder är Gud trofast och rättfärdig så att han förlåter oss synderna och renar oss från all orättfärdighet. Amen. Låt oss be. Gud, vår far, vi tackar dig för att din son, Jesus Kristus, har öppnat vägen till dig. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och förnya vår kärlek. Amen.
Låt oss be. Gud, du som är mild och trofast, du förlåter oss våra synder varje dag och vill att också vi ska förlåta varandra. Bryt ner vårt hjärtas hårdhet. Lär oss att se att ingen lever enbart för sig själv och att vi alla behöver varandra. Lär oss att försonas för Jesu Kristi skull. Amen. Vi lyssnar till den här söndagens första läsning som är hämtad ur Andra Samuelsboken kapitel 12. Det här är också dagens predikotext. Natans budskap och Davids ånger. Och Herren sände Natan till David. När han kom in till honom sade han till honom: två män bodde i samma stad. Den ene var rik och den andra fattig. Den rike hade får och fäkreatur i stor mängd. Men den fattige hade inte mer än ett enda litet lamm som han hade köpt. Han födde upp det och det växte upp hos honom och hans söner tillsammans med dem. Det åt av hans brödstycke och drack ur hans bägare och låg i hans famn och var för honom som en dotter. Så kom en vägfarande till den rike mannen. Då nämndes han inte ta av sina får och fäkreatur för att tillaga åt den resande som hade kommit till honom, utan han tog den fattige mannens lamm och tillagade det åt mannen som hade kommit till honom. Då upptändes Davids vrede våldsamt mot den mannen, och han sade till Natan: så sant Herren lever, dödens barn är den man som har gjort detta. Och lammet skall han ersätta fyra dubbelt, därför att han gjorde sådant, och eftersom han var så obarmhärtig. Men Natan sade till David: du är den mannen. Så säger Herren, Israels Gud: jag har smort dig till kung över Israel, och jag har räddat dig ur Sauls hand. Jag har gett dig din herres hus och lagt din herres hustrur i din famn. Ja, jag har gett dig Israels hus och Judas. Och om detta skulle vara för litet, så skulle jag vara villig att ytterligare ge dig både ett och annat. Varför har du då föraktat Herrens ord och gjort vad ont är i hans ögon? Hettiten Uria har du låtit slå ihjäl med svärd, och hans hustru har du tagit till hustru åt dig själv. Ja, honom har du dräpt med Ammons barns svärd. Så ska svärdet inte heller vika från ditt hus till evig tid, därför att du har föraktat mig och tagit hettiten Urias maka till hustru. Då sade David till Natan: jag har syndat mot Herren. Natan sade till David: så har också Herren förlåtit dig din synd. Du skall inte dö. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Säller den, säller den.
försmäktade mina ben vid min ständiga klagan. Ja, mina ben försmäktade vid min ständiga klagan. Ty dag och natt var din hand tung över mig. Ty dag och natt var din hand tung över mig. Då uppenbarade jag min synd för dig och överskylde icke min missgärning. Romarbrevets andra kapitel. Därför finns det inget försvar för dig som dömer, vem du än är. Ty med din dom över andra dömer du dig själv, eftersom du handlar likadant som den du dömer. Vi vet att Guds dom över dem som lever så är välgrundad. Men du som dömer dem som lever så och ändå själv gör samma sak, inbillar du dig att just du ska undgå Guds dom? Bryr du dig inte om Guds oändliga godhet, fördragsamhet och tålamod? Förstår du inte att hans godhet vill föra dig till omvändelse? Med ditt hårda och obotfärdiga hjärta hopar du vrede över dig till vredens dag, då det blir uppenbart att Gud dömer rättvist. Han ska löna var och en efter hans gärningar. Evigt liv åt dem som uthålligt gör det goda och söker härlighet, ära och oförgänglighet. Men vrede och straff över dem som i självhävdelse vänder ryggen åt sanningen och följer orätten. Nöd och ångest över varje människa som gör det onda, juden främst, men också greken. Härlighet, ära och frid åt var och en som gör det goda, juden främst, men också greken. Gud gör inte skillnad på människor. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
dagens heliga evangelium. Evangelisten Johannes skriver i det 8:e kapitlet. Tidigt på morgonen var Jesus tillbaka i templet. Allt folket samlades kring honom och han satte sig ner och undervisade. De skriftlärda och fariseerna kom då dit med en kvinna som hade ertappats med äktenskapsbrott. De ställde henne framför honom och sa: "Mästare, den här kvinnan togs på bar gärning när hon begick äktenskapsbrott. I lagen föreskriver Mose att sådana kvinnor ska stenas. Vad säger du?" Detta sade de för att sätta honom på prov och få något att anklaga honom för. Men Jesus böjde sig ner och ritade på marken med fingret. När de envisades med sin fråga såg han upp och sa: "Den av er som är fri från synd ska kasta första stenen på henne." Och han böjde sig ner igen och ritade på marken. När de hörde hans svar gick de därifrån en efter en. De äldste först. Och han blev ensam kvar med kvinnan framför sig. Jesus såg upp och sa till henne: "Kvinna, vart tog du vägen? Var det ingen som dömde dig?" Hon svarade: "Nej, Herre." Jesus sa: "Inte heller jag dömer dig. Gå nu och synda inte mer." Så lyder det heliga evangeliet. För ungefär 3000 år sedan fanns det en kung i landet Israel som hette David. Nu var Israel inget vanligt folk, utan de var Guds folk. Och Gud själv hade utsett David till att vara deras kung. Han hade blivit smord, som seden var på den tiden. Och David, han var en god man som levde nära Gud. Han bad och Gud talade till honom och gav honom råd. Och allt folk i Israel såg upp till David. Och somliga skrev till och med sånger om honom. De var så glada över att ha denne David till kung. Men så en dag hände en märklig räcka händelser som skulle komma att prägla Davids liv. Israels folk var nämligen mitt uppe i ett brinnande krig med ett av grannfolken. Och alla kloka fältherrar visste att om man ska få sina män att strida så ska man nog gå med själv. Men David, han hade stannat hemma i sitt palats i Jerusalem. Där var han trygg medan hans mannar blödde vid fronten. Och så går David en kväll upp på taket för att svalka sig. Taken i Jerusalem vid den här tiden var ungefär som våra balkonger och terrasser. Och det var många som vistades på taket. Och då får David syn på en kvinna som badar. Och blodet rusar genom David och han inser att han borde inte stå kvar på taket. Att det är inte rätt att stå och glo på en grannkvinna som badar. Men han kan inte slita sig och han står kvar. Och senare samma kväll så ber David sina tjänare att ta reda på vem den här kvinnan riktigt är. Hon heter Batseba. Hon är gift med en man som heter Uria. Och från den stunden står det mycket klart för David att han är inne på en mycket farlig väg. Han har blivit förtjust i en kvinna som är gift med en av hans soldater dessutom. Men som det heter i det gamla ordspråket: den som ger djävulen lillfingret mister ofta hela handen. Och så kallar Batseba, David kallar på Batseba till sitt hus. Och Batseba blir så småningom gravid.
Och nu börjar David inse vilken katastrof det här är. Men han får en idé. Jag kallar hem Batsebas man Uria från fronten för att de ska vara tillsammans ett tag. Då tycker väl ingen att det är konstigt om Batseba har blivit gravid. Och alla kommer att tänka att det nog är Urias barn. Så David kallar hem Uria från fronten. Men han går inte hem till sitt eget hus. Han är nämligen för lojal mot sina kamrater ute vid fronten. Han tänker inte gå hem och njuta medan hans kamrater sover i lägerhyddor. Och David inser att han har att göra med en rättskaffens man. Men nu är inte tid att bli en mjukis, utan planen måste utföras. Han kan ju förlora allt om det här blir känt. Så David bjuder Uria på en fest och ser till att han blir ordentligt berusad. Nu ska han väl gå hem ändå. Men icke. Uria återvänder till fronten utan att ha varit tillsammans med sin fru. Då finns det bara en sak kvar för David att göra, om han inte ska bli avslöjad och känd som en äktenskapsbrytare. Så han ger order åt sin fältherre vid fronten att skicka fram Uria i främsta ledet så att han med säkerhet ska dö. Och så blev det också. Uria och en stor hop av Davids stridsmän fick sätta livet till för att Davids hemlighet skulle bevaras. Och efter att Uria hade dött så gifte sig David med Batseba och de fick en son. Och skulle det här vara en Hollywoodfilm så skulle väl det vara ett lyckligt slut. David fick ju den han ville. Men berättelsen avslutas med orden: det som David hade gjort var ont i Herrens ögon. Och det är strax efter det här som dagens gammaltestamentliga text börjar. Den text som vi hörde. Herrens profet Natan gör ett besök hos David och berättar en berättelse om två män. En som var fattig och hade ett enda litet lamm. Den andra mannen hade boskap i mängd och massor. Men då den rike mannen fick besök och skulle bjuda på någonting att äta så kunde han inte ta av sitt eget, utan slakta den fattige mannens lamm för att bjuda sin gäst. Och när David får höra den här berättelsen så blir han ursinnig. Den mannen måste dö. Så kan man ju helt enkelt inte bete sig. Ta av en fattig på det sättet. Du är den mannen, David. Och plötsligt inser då David vad han har gjort. Vad har jag gjort? O Gud, min Gud, var mig nådig. Se, i synd är jag född. Jag har syndat mot Herren. Vad ska det bli av mig? I den stunden författar också David den 51:a saltarsalmen. Och vad ska nu David få som straff för det onda han har gjort den sista tiden? Ska han dödas? Hela hans familj? Kanske hans kungarike ska tas ifrån honom? Men Gud ser Davids ånger. Gud ser att han är uppriktig. Och profeten Natan berättar: så har också Herren förlåtit dig din synd. Du ska inte dö. Den här berättelsen om David och Batseba är en av Bibelns mest gripande berättelser om Guds oerhörda och många gånger oförståeliga förlåtelse. Också efter att David, självaste kungen i Guds eget folk, har gjort allt detta onda, så får han förlåtelse då han ångrar sig och kommer till Gud. Och det här är ju också en bärande tråd genom hela Bibeln. Att Gud är en förlåtande Gud. Att han är barmhärtig. Också Jesus visar ju det här tydligt i evangelietexten. Då en kvinna har kommit på med att begå äktenskapsbrott. Enligt judarnas lag skulle hon stenas.
Alltså man skulle kasta stenar på henne tills hon dog. Men Jesus säger att den av er som är utan synd kan kasta första stenen på henne. Och Jesu ord kan ju missförstås. Han säger inte att man kan göra som man vill, att det inte finns någon synd som behöver straffas. Tvärtom så uppmanar han ju faktiskt kvinnan just att sluta synda. Men det han säger är att vi inte har någon rätt i världen att döma varandra, då vi själva inte heller är perfekta. Bara Gud är helt rättvis. Bara Gud kan ge en människa det hon verkligen förtjänar. Och på den yttersta dagen ska också var och en av oss få det. Så länge som vi lever här på jorden råkar vi ju ut för ett och annat. Vi kan bli sårade, rent av skadade av andra människor. Vi kan uppleva stor elakhet eller någonting som vi kanske rent av skulle kalla ondska. Och då är det lätt hänt att vi tänker att de människor som sårar oss är onda. Men faktum är att väldigt få människor drivs av ren ondska. Det kan finnas många orsaker bakom olika beteenden. Orsaker som vi inte har en aning om. Bara Gud vet. Bara Gud förstår. Och vår uppgift är inte att döma, utan att vara barmhärtiga och att förlåta varandra. Det är en svår balansgång att kunna förlåta, men ändå vara tydlig med att någon har gjort fel. Ibland tycker jag att det här blir liksom extra tydligt i viss journalistik. När någon har gjort ett fel, eller för all del haft fel åsikt, och det omtalas i en tidning, så blir det liksom game over. Spelet är slut. Det finns ingen nåd. Speciellt inte om du är en offentlig person. Och kanske är det fler än jag som har i färskt minne en insändare i Österbottens tidning för några veckor sedan som väckte uppståndelse. Skribenten har erkänt att han hade fel och bett om förlåtelse. Kommer han också att få det? Det är den stora frågan. Den som ångrar sig och erkänner sin synd för Gud får förlåtelse för Kristi skull. Hur är det då med den som ångrar sig och erkänner sin synd för dig? Vad får hon eller han tillbaka? Det är frågan. Låt oss nu resa oss och bekänna vår gemensamma kristna tro. Jag tror på Gud Fadern, den allsmäktige, himlens och jordens skapare, och på Jesus Kristus, Guds enda son, vår Herre, som blev avlad av den helige Ande, föddes av jungfru Maria, led under Pontius Pilatus, korsfästes, dog och begravdes, steg ner till dödsriket, uppstod på tredje dagen från de döda, steg upp till himlarna, sitter på Guds, den allsmäktige Faderns högra sida och skall komma därifrån för att döma levande och döda. Och på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heligas gemenskap, syndernas förlåtelse, kroppens uppståndelse och det heliga livet. Herren över liv och död har kallat följande medlemmar av vår församling från jordelivet. Else Alice Karlsson, som dog den 23/6 i en ålder av 86 år. Och Evald Hemming Norrback, som dog den 21/6 i en ålder av 81 år. Och Gunnel Sandström, som dog den 18/6 i en ålder av 93 år. Låt oss stilla be.
Du ger oss livet och sätter en gräns för våra dagar. Nu har du kallat Else, Evald och Gunnel från vår gemenskap. Vi tackar dig för den nåd och kärlek som du visat dem och anförtror dem i din vård. Var nära dem som sörjer och ge dem din tröst. Amen. Ännu några ord om församlingens verksamhet inkommande vecka. Redan ikväll kan man besöka Oravais kyrka för att vara med om en kvällsmässa. Men det finns en viss risk att predikan påminner ganska mycket om den predikan som har hållits här. Men det är alltså klockan 18 i Oravais. Klockan 19 är det Ilta kirko i Murto bönehus där Simon Järn och Kristoffer Sträng. På onsdag klockan 19 är det aftonmusik på bryggan vid kyrkan i Maxmo. Om det regnar så är det inomhus. Där är Frank Isaksson och Sebastian Sundqvist. På fredag klockan 20.30 är det aftonbön här i kyrkan. Och nästa söndag på apostladagen är det gudstjänst i Oravais klockan 10 och högmässa här i Vörå klockan 12. Den kollekt som vi bär upp när vi går härifrån idag, det finns en korg här mitt i kyrkan. Så kollekten går till evangelisation och diakoni via Inre missionshemmet i Larsmo. Vi sjunger nästa psalm.
Käre himmelske far, tack för att vi får be till dig, du som är barmhärtig och nådig. Vi ber för alla sjuka, alla ensamma och döende. Vi ber för alla utan arbete och för alla med för mycket arbete. Hjälp alla som lider av ekonomiska problem. Bevara vårt land för sjukdom. Beskydda oss från osäkerhet och krig. Välsigna riksdagen, regeringen och rättsväsende. Ge din vishet och ledning så att vi kan fatta rätt beslut. Välsigna alla familjer och barn. Hjälp oss att vara barmhärtiga mot varandra. Låt alla barn få en trygg uppväxt och en välsignad skolgång. Vi ber för allt som växer. Tack för regnet. Hjälp oss att ta hand om din skapelse och bygga upp vår värld efter din vilja. Låt ditt ord nå ut. Välsigna alla gudstjänster och samlingar. Ta speciellt hand om tekniken och alla som har tekniska uppgifter. Välsigna allt missionsarbete här hemma och långt borta. Kalla allt fler till ditt rike. Barmhärtige Gud, förnya din kyrka genom den helige Ande så att vi alla blir styrkta i tron på din sons Jesu Kristi namn. Fader vår, som är i himmelen, helgat varde ditt namn. Tillkomme ditt rike, ske din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Låt oss be om Herrens välsignelse. Herren välsigne oss och bevare oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vare oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns och Sonens och
och den helige Andes namn. Amen. Gå i frid och tjäna Herren med glädje.